Arkan i spelvändning. Celarik är det som följer med. Marek Hrivík. Celarik tillbaka. Oj, vad fint spelat! Oj, vilket mål! Keito, Zachrisson, Celarik. Och nu är det 5-0 för Leksand. Peter Celarik i numerärt överläge. Celarik står framför buren. Ytterst nära att han ska få den på klubbladet. Hrivík, Keito. Ashton spelar där för Celarik. Och då leder Leksand. Måltorkan är över för Peter. Och för Leksand har gjort mål tidigare i straffarna. Celarik gör det igen. Lite fel på pucken. Han kommer upp ganska hårt på Keito. Där. Oj, oj, oj. Här är Kemper för Celarik. Och då nyper han dit 2-2 målet. Ja, de där två ska man inte ge utrymme. Kemper till Celarik. Vi har hört det förr. Det är kvitterat. Den här gången framför mål. Bra byte av Leksand. Kommer Celarik med skott i mål! Ja, hittar faktiskt över där för Kemper. Spelar fint och det är mål! Det är 1-0. Celarik missar väl nästan skottet. Men pucken i nät efter att Leksands första formation biter sig fast. Hrivík höjer klubban, skjuter returen! Han har i mål! Leksand kvitterar! Peter Celarik! När forceringen ger utdelning. Fransson igen. Jag pratade ju inför hur mycket hur skottvillen har varit. Sätter tidigt där också. Och kommer ett väldigt tidigt ledningsmål när Peter Celarik är den som hittar rätt framspelad. Så vinner han tillbaka puck också. Kan få ett långt anfall. Och då kommer också utdelningen. Peter Celarik reducerar. Kniper hit ett två mål när de får parkera så där länge i offensiv del av banan. Ja, det är nära att Fröberg luggar Hrivík där faktiskt. Och det är bra spelat när vem gör mål om inte Peter Celarik med det 18:e för säsongen. Jag skulle precis säga, vi har inte sett dem skapa så jättemycket. Han vågar inte bryta in riktigt Kemper. Keito, Hrivík, där kommer läget och då har vi 1-0. Peter Celarik, inte tänkte de gå poänglösa igen. Nu som är i Sverige, Red Rakhshani och det finns fler. Hon kommer ju från Kalifornien, men Celarik i mål! Och det är återigen ett powerplaymål. Återigen framspelad av Matt Keito. Vi tar då till Celarik utanför. En halv minut kvar av numerära överläget. Då Kemper ut på Lange. Den här situationen då för Pajanen. In här för Celarik. 4-2 Leksand. Leksand har gått från 1-2 till 4.